Men 100 år igenom så var det mycket annat som skedde. Och där kommer vi till, några år lite längre ut i 100 år. Då var det en länsherre som hette Erik Munk. Han bodde i Nednes. Erik Munk var en bondeplagare av äkte slag. Och han skällde ut folk i dalen, i Råbygdlag, som har ord på sig för att vara hare. Och han skällde det ut. Böndan var tjuvpack och konorna var horo. Det var mycket fält i dalen. Och inte ville de betala det silje och inte ville de ge det plikten de var skulliga att göra. Och så stötte de då ihop i en speciell sak. Nämligen levering av smör, smörskatten. Och den var sätstölarna vånade med att levera i Vassend, alltså yttre delen av Bygglandsfjorden. Där levererade smörskatten i Laupa. Nå kravde han att de tillförde smöret i Arendal. Och de tillförde i tunnor av bök eller eik. Det var mycket större avgift och betala för att det krävde så mycket med. De måste köpa det i tunnorna och de måste föra den långa vägen och bönderna protestera. Och det var uppe på lagrätten på Backe i Årdal och det gick fram och tillbaka in till det enda med att bönderna samlade sig. Kanske hade fejen gått juridisk råd med att sända klag till kungen i Köpenhamn. Och den klagan var allvarlig för länsherren, för där stod det allt det han hade gjort mot bönderna, mycket av det i alla fall. Och han sände folk efter dig. Han fick höra om detta. Och han fangade in och det var så vitt det slapp undan med livet. Men likväl man åka har kommit fram till kungen, för Erik Munk blev avsett. Och likhet så blev han fängslad och så tog han livet sitt i fängslet. Så det är ändå ganska dramatiskt. Såga om strin med Erik Munk. Sia var det i andra saker också med Peder Grubbe, men detta var den mest allvarliga.